Eva von Pepel, du var kund nummer 20 på Algonet. Hur gick det till? Hur gick det till? Och egentligen det var min son som var nummer 20. Men ett par dagar efteråt tog jag över hans konto. Så jag var från allra första början Spencer på Algonet. Och därmed trodde alla att jag var en kille. Det var först ett år senare cirka som jag bytte Spencer mot Eva. Eller kanske några månader, jag minns inte. Men även då jag bytte mot Eva trodde alla att jag var en kille. Så det tog många år, åtminstone 2 år, innan folk förstod att jag verkligen var en kvinna. Så hur kommer det sig att du började det med Algonet? Jag var uppkopplad innan dess med BBS. Och sen blev det ett naturligt steg såklart när Algonet öppnade sina eller gav den här möjligheten att koppla upp sig till internet på ett annat sätt. Då gjorde jag det. Det är på något sätt man blev ett naturligt steg. Men vad var det som lockade med det? The unknown. Det var något helt nytt, spännande som höll på att hända. Ett helt annan värld som öppnade sig, bokstavligen. Då kändes att det fanns två verkligheter. En vanlig verklighet och sen på internet. Det var en helt annat liv som man levde med nya vänner, en ny verklighet. Och det var det som var så lockande, tyckte jag. Vad var det som inte räckte med den vanliga verkligheten då? Och som fanns i den här andra? Andra människor med intressen som jag hade själv. Man fick uppleva helt annorlunda vänskap. I verkliga livet, för det är alltid så att vi först kollar på varandra. Och det visuella påverkar, varken vi vill eller inte, det gör det. På internet, då från den första början, man kunde inte se varandra. Så man pratade med andra människor. Som man kunde inte se. Man öppnades på ett helt annat sätt. Helt annorlunda, och det var det som var så fantastiskt. Och jag tror, eller jag vet, speciellt då, de här vänskapen som man skapade var mycket mer på djupet än de här vänskap som man hade i verkliga livet. Och sen blev det som en drag. Jag kunde inte lämna, jag blev en internetjunkie. Jag tror det var under 5-årsperiod. Och då var jag också vuxen och jag tvingade mig att gå ut. Eftersom jag visste att det kan inte vara bra att sitta så här vid datorn 24/7. Men så jag tvingade mig ut. Men så fort var jag ut, man hade bråttom hem för att kolla på e-mail. Som var så viktigt då. Men så var det. Ja, när vi spelar in det här så är det ju 24 år sedan som du blev medlem där på Algonet. Och det, då betyder det att en 24-åring idag har liksom ingen aning om hur den här tiden var. Nej. Att det, liksom, det fanns ett innan och efter internet också. Och vad var det som hände? Hur skulle du beskriva den här andan? Just jag tror den här andan, och jag är övertygad att alla som var med då kommer att säga samma sak. Att det var något så unikt, så fantastiskt. Och jag är så jätteglad att jag faktiskt fick uppleva det här. Just den här andan. Jag tror inte det finns många andra miljöer där man kan återuppskatta eller återuppleva samma sak. Därför att det gick så verkligen på djupet. Att det här med att vara i cyberspace, I mean, det är verkligen... Jo, man var någon annanstans. Det var inte verkligt. Seriöst, va? Det var det som var så helt underbart. Vem var du vid den här tiden? Vid den här tiden var jag bara en människa som var tekniskt intresserad. Och jag
väldigt nyfiken, såklart. Och när webben kom, det var då som för mig en hel ny värld öppnades. Så jag var också samtidigt väldigt intresserad av markeringsspråk. Just det, för du hade hållit på med datorer ganska länge. Jo, och just det. Det var några år vid det här fallet. Och jag var lite så där expert på Atari. Jag måste faktiskt säga en sak. Det var från alla första början det här med Algonet. Det här med lösenord. Ibland min son och jag satt och hackade på lösenorden. Bara för skojens skull. Vi aldrig använde dem. Men det var så lätt då. Alla litade på varandra. Det var helt annorlunda tider. Men sen kom det här med markeringsspråk. Och webben började växa och växa och växa. Och vi träffades då på Algonets, eller träffades, vi chattade genom Algonets grupper. Som varje leverantör då hade sina egna sådana Usenet-grupper. Och det är där man träffade andra människor. Och man kunde diskutera. Det var många grupper där det var tekniska och det var sådana bara att snacka, sådana chattgrupper. Men i alla fall, det var då som man också markeringsspråk kom och jag blev väldigt engagerad i dem. För den som inte vet, vad är det för något? Markeringsspråk, det är det här språket som man använder fortfarande för att skapa det vi ser på internet. Hemsidor med andra ord. Och då var det bara väldigt få några sådana element man använde. Så hemsidorna var väldigt enkla, inga bilder, inte någonting. För du är inte utbildad programmerare eller något sånt där? Jo, ja och nej. Men det var inga skolor då. Man fick lära sig själv. Jag lärde mig till exempel HTML tillsammans med HTML. När HTML började växa, då växte jag. Och från alla första början, det var inte svårt att lära sig. Men det var tre sidor eller fyra sidor. Specifikation. Så det var inte så svårt om man hade intresse. Och sen utvecklades jag tillsammans med specifikationen. Ja, för det där är ju också någonting som en 24-åring kan ha svårt att förstå idag. Att hur lär man sig ett språk som inte har några lärare? Ett språk som bara finns och ingen kan det. Liksom. Men jag var med och utvecklade, inte HTML, men som ett exempel. Jag var med och utvecklade markerings-stylesheets. Och då var det V3C som var det här stora organet att utveckla språket. Och jag var med i den här organisationen. Och man utvecklade språket. Dels fanns det skapare av själva språket. Och sen var vi en grupp människor som hjälpte till lite grann. Det skaparen diskuterade de problem. Vad gör vi nu? Behövs det ett nytt element till exempel? För att kunna göra det och det och det. Så man var en typ arbetsgrupp som utvecklade själva språket. Och jag var med som sagt i HTML också, men jag bidrog ingenting. Men jag bidrog däremot lite grann att dela särskilt. Du pluggade i filosofi, vet jag. Just det. Så att hur kom du vidare liksom från det till det här? Det är vad jag gillar mest i filosofin. Det är två, det är metafysik och det är logik. Och i internet, eller i de här markeringsspråken, hittade jag en massa logiska element. Eller HTML är ett väldigt logiskt språk. Att det ena kommer från den andra. Och det var så det började för mig. Att språket var så logiskt. Och redan för man kunde nästan gissa sig fram. Vad är det som ska komma efter, när man läser specifikationen, vad är det som ska komma efter? Därför att språket var så logiskt.
Och det är just det som får mig vara lite grann av moroten. Att ja, det blev lite spännande och sen blev jag mer och mer engagerad i det här. Och man skulle skapa det och det och det. Och vad gör man, eller hur ska man göra för att kunna displaya det eller det? Så ja, men det blev naturligt. Du vet, man växer tillsammans med någonting. Med språket i det här fallet. Vad tyckte dina vänner vid den här tiden om... Jag hade inga vänner. Som sagt, jag satt hemma fem år. Och de här få sakerna... Eller de här få gångerna som jag tvingade mig ut för att träffa mina vänner, de som fanns. Då var jag inte med. Jag hade bråttom hem. Men så här, du minns ju, man hör ju att du minns den här tiden liksom i glädje och som nostalgisk. Jo, det var som sagt, det var den bästa tiden av mitt liv. Att kunna flyga något. Det var precis, jo, jag kan faktiskt införa det här med en bok som jag tycker väldigt mycket om, som heter Jonathan Livingston Seagull. Har du läst boken kanske? Nej, du måste läsa. Det är om en seagull som försöker lära sig att flyga. Och vill inte vara som en annan seagull, utan vill flyga högre och högre och högre och högre. Till ställen där inte någon annan seagull har varit någonsin. Och det är den här känslan som man hade då. Att vara som Jonathan Livingston Seagull. Men du måste läsa boken, den är helt underbar. Den är så liten. Jag ska säga att det finns ju flera olika anledningar till att vi tycker att du är en internetpionjär. Så vi kommer ju gå igenom dem och beta av dem. Men vi kan väl börja kanske med Usenet. Så att för den som inte vet vad det är, så är det, var det de här nyhetsgrupperna som startades redan 1979. Och decentraliserat var det, och man kunde vara anonym, men det var också ett sätt att liksom skriva organiserat på med människor man inte kände, helt enkelt. Och när kom du in på det här liksom? Jo, men när jag blev medlem i Algonet, då såklart hade jag tillgång till Usenet, men det egentligen började tidigare, eftersom jag minns faktiskt på SBB då, det fanns också olika sådana diskussionsgrupper. Man kunde inte kommunicera på samma sätt som nu på just när där, för att där vid den tiden det var ett modem per person. Så det var inte så där, man kunde inte snacka med varandra i realtid. Men det var där egentligen de här diskussionsgrupperna började. Men sen med Usenet, vid den här tillpunkten, varje leverantör hade sådana egna chattgrupper. Varför vet faktiskt inte jag, men så var det då. Därför att då Usenet var en riktig del av internet. Då brukade man säga att internet består av tre delar. Det är e-mail som var den största delen då. Sen kom webben och sen kom Usenet. Och det var internet, officiellt, de här tre delarna. Och de här Usenet-grupperna, det var vanliga sådana chattgrupper man kunde diskutera. Och det är där faktiskt man kanske lärde sig, nu vill jag minnas. Jo. Därför det fanns grupper, en av grupperna var en vanlig chattgrupp. Och sen var det olika sådana tekniska grupper. Där man kunde lära sig bland annat HTML. Mm. Eller hade frågor beträffande sina hemsidor. Eller vad det nu var. Så man kunde ställa en fråga. Jag har sånt och sånt problem med min hemsida. Vad gör jag nu? Och jag var väldigt aktiv i de här grupperna. Och försökte lära ut folk det jag kunde då. Så Usenet för mig var väldigt... In fact, för mig då, det var den största delen. Därför det hände inte så värst mycket på webben. Man hade sina text, hemsidor, och det var i stort sett allt. Så det egentliga internet fanns på Usenet. Där man kunde träffa andra människor och diskutera saker, lära sig och så vidare.
och då, det var kanske, jag vet inte, 2 år eller så. Mm. Och sen såklart internet började i generellt började utvecklas. Och det kom sådana chat relay-grupper som var inte Usenet. Det var något helt annat. Och så småningom Usenet började... Jag vet inte, det försvann lite grann. Alla dessa chatgrupper som fanns då på Usenet finns numera på webben. Men för den som inte har varit med, det var ju lite som att man gick in i ett, ja, kan man säga, ett mejlprogram. Alltså man öppnade en klient och så hade man, just det, fanns det olika mappar eller liksom namn, och så delade man upp det efter olika ämnen och språk. Och det finns egen klient för det, precis som e-mail-klient. Och e-mail-klient kanske de nya internetanvändarna inte ens vet vad det är, eftersom de flesta använder webmail. Men jag fortfarande använder klient. Mail-klient. Tills idag, som jag föredrar att ha det så. Att e-mail på datorn och inte på webben. Så som det fanns mail-klient, det fanns också Usenet-klient. Som alla hade då. De här nya användarna. Och där kunde man hitta olika grupper. Inte bara svenska grupper, men från hela världen. Om de var uppdelade på en massa olika sätt. Och man kunde joina, man automatiskt blev med i den här svenska gruppen. Men sen om man hittade en grupp som var intressant, man kunde joina den. Mm. Om det var hos en annan svensk leverantör eller var som helst i världen. Där man kunde diskutera allt möjligt. Politik, webb, markeringsspråk. Allt möjligt. Filosofi. Som hela tiden, så fort det fanns några som hade intresse i någonting, då skapade man sin egen grupp. Det var väldigt lätt att skapa en grupp. Vem som helst kunde skapa en grupp. Och där hände... Det är där det saker hände då. Just det. Jag ska säga, några saker som har hänt på Usenet, som kuriosa, är att det var ju på Usenet som Tim Berners-Lee skrev inlägget om World Wide Web, det första inlägget. Linus Torvalds presenterade Linux på Usenet. Mark Andresen presenterade webbläsaren Mosaik på Usenet. Så man förstår lite så här att det var ju där saker hände. Yeah. För att hänga med så var man tvungen att vara på Usenet. Jo, från första början, det var där som man fick riktig information om saker och ting, vad som hände på internet generellt. Därför att då, som sagt, webben, det var bara några texthemsidor. Det var i stort sett allt. Där man bara vinkade, hej, här är jag. Och det var inte mer än så. För du hette Spencer, va? Från allra första början. Men det var under en period. Mm. Sen ändrade jag det till Eva. Och eftersom Eva, det är ett så vanligt namn. Och jag fick Eva som domain. Eller inte domain, det heter något annat, nu glömde jag, som man hade efter, som då heter... Användarnamn? Användarnamn, ja, men det heter... Okej, låt oss säga användarnamn. Ja. Och då var jag först, jag tror jag var första kvinna, även om jag blev känd som en kvinna, då var jag, tror jag, första kvinnlig kund. Mm. Och det dröjde ett tag innan... Och jag var den enda kvinnan på Usenet. Det fanns inga kvinnor, åtminstone inte, som gav sig till känna. Det kanske fanns någon som bara lurkade. Men det var ingen som sa något. Varför var det så, tror du? Jag tror för det första, det var från allra första början, det var fler män än kvinnor. Och sen kanske att prata så här publicly, man var inte van att göra det. Det tog lite tid att lära sig. Och det fanns bland annat såna testgrupper. Varje leverantör hade en testgrupp. Så där man kunde testa att skriva något på Usenet. Att skicka även det tekniska. Jag vet inte, så det dröjde faktiskt kanske till och med 2 år. Jag vet inte. Då en annan kvinna började skriva hos Algonet, och det var Anna Valdés. Och vi omgående, såklart, som det var en kvinna, så vi vinkade till varandra, hej, hej.
och träffades samma kväll. Hon bodde nära samma mig. Kväll. Samma kväll träffades vi. Det var snabb. Jo, men då är det jättesnabbt. Vi träffades samma kväll. Och började prata om olika saker och ting. Och kom på den här fantastiska idén att göra en design tillsammans. Och jag gick hem klockan 10 på kvällen. Klockan 1 på natten. Ada, som designen heter, var på webben. Så får ting det. Ja. Vi ska återkomma till Ada lite, så det blir en cliffhanger här. För jag skulle vilja att vi stannar kvar lite vid svenska Usenet. Mm. Och ditt bidrag till det som var svenska Usenet. Kan du berätta? Jo, sen det var så, de här grupperna som jag nämnde, de var alla kopplade till leverantörer. Sen, utöver detta, fanns det Usenet som en del av internet, globalt Usenet, som faktiskt Sverige var inte med från början. Varje land, om de ville, skulle joina och få egen, typ, inte top domain, det heter något annat, men motsvarighet av top domain. De första bokstäverna där i namnet. Just det, man fick på Usenet då. Och vi var några stycken på, inte bara Algonet, det var, jag var från Algonet och sen var det en annan kille från Algonet. Och sen tror jag var det 3 personer, eller 2, från Swipnet. Som vi började diskutera att få ett svenskt Usenet. Och man fick ansöka hos stora bolaget. Och det är det vi gjorde. Som vi skickade en ansökan. Och några veckor efter det, svenska Usenet, det officiella svenska Usenet, började kom till liv. Så var kanske nog i efteråt, tänker jag, kanske lite synd. Därför att de här andra grupperna som leverantörerna hade började försvinna. Mm. Som alla började då joina den här svenska Usenet, det officiella organ. Precis, det internationella. Liksom. Just det. Och det var kanske dödsstöten för de här små grupperna hos leverantörerna. Så det var så fantastiskt underbara. Därför att sen det här stora svenska Usenet blev kanske lite opersonligt. Mm. Det blev lite för stort. Jag pratade med Jonas Flygare, som han heter, som också var med och startade detta. Som sa att det var ganska vildvuxet och att en del av det jobb som du gjorde var att rensa upp bland de här ämnena som hamnade under svenska Usenet. Gjorde det? Ja, det skulle du tydligen ha gjort. Jo, just det, därför att det kan stända eftersom jag till och med då delar HTML, då kallades jag polis. Så jag kanske fick en sån städfunktion. Jag blev städare. Förmodligen därför att man fick skapa. Det var väldigt lätt att skapa olika grupper. Så jag var intresserad av filosofi, så då det var bara att skriva okej, filosofi, och nu har vi en grupp. Och sen fick jag vara kanske lite folk som ville vara med. Och då såklart, om det är 5 personer i en grupp, då kanske det är inte så mycket liv. Man vill vara för det mesta i en grupp där det finns några människor som är aktivt. Och också människorna som är aktiva, så man får en diskussion igång. Och då fanns det en massa sådana grupper med kanske en person eller 5 eller så. Och då städade jag dem. Tog jag bort dem. Därför de behövdes inte. Vissa har ju den här synen på diskussionen att man ska bara släppa det fritt. Liksom, att det kommer lösa sig själv. Hur ser du på det som har varit? Då, det var 2 stora grejer då. Eller grejer. Det fanns många människor som var vana vid grupperna. Och det är just de som höll ordning i grupperna. Och det skulle vara fritt. Alla var välkomna. Och det var också en annan sak som var så underbart vid den tiden. Att de äldre brukade lära ut de yngre. Så om det någon viking som kom och försökte ta för mycket plats. Då blev han eller hon, eller det var han för det mesta,
tillsagt omgående. Hallå, hallå, hallå. Så uppför man sig inte här. Det var då netikett skrevs faktiskt. Så är netiketten, så ska man ska uppföra sig på det eller det sättet. Och man var väldigt noggrant att det var ordning. Och det var, jag brukar säga att det var anarki 100% på internet, eller på Usenet. Nu säger jag internet, men det var egentligen allt hände på Usenet. 100% anarki, men samtidigt det var väldigt, allt var väldigt bra organiserat. Det var ordning och reda. Man fick uppföra sig. Om inte, då fick man smisk eller något. Ja, för lagarna hade ju inte hunnit med riktigt. Det fanns ju här BBS-lagen förstås. Det. Vi började skriva en etikett. Jag var också med om det, att skriva en etikett. Nu minns jag faktiskt när vi pratade om det. Alltså en etikettguide då för internet. Ja, på internet, just det. Det var då, så det var då började man skriva ner etiketten. Men det här med att prata om fritt. Jag vet att det var jättestor diskussion då. Jag minns inte exakt vad som hände. Om det var pedofili eller det var något sånt. Och man, jag tror det var i Sverige som man kom med ett förslag att förbjuda. Och vi hade jättediskussioner. Ska man eller ska man inte? På Usenet. Därför så fort börjar man förbjuda något. Då kanske kommer man. Ingen var såklart för pedofili, absolut inte. Men resonemanget gick att om man börjar förbjuda något, en sak, så då kommer man kanske så småningom förbjuda en annan och en annan och en annan. Så det, vi hade jättediskussioner om man ska förbjuda eller inte. För det här är ju, man ska komma ihåg att de här åren när internet kom, eller åren innan, så då fanns det förbud om allting i det vanliga samhället, i den här vanliga världen. Just det. Och sen kommer det här internet och just nät och webben. Där allt faktiskt, för det finns inga lagar för det här riktigt. Så att allt är tillåtet. Grundinställningen är att det ska vara öppet. Att det, den skillnaden måste man ju förstå. Att... Och jag faktiskt minns att det var några som skrev att, att de ska slåss. You know, just för att ha frihet på internet. Men sen blev det såklart inte sånt. Sen blev internet för stort. Och en massa pengar kom in. Och företag började vara intresserade av internet. Och då de här goda tiderna gick förbi. Så nu skulle man tjäna pengar. Precis. Ja, precis. Men om vi håller oss lite där vid början. För det som faktiskt fick dig väldigt intresserad av de här grupperna var väl HTML och programmeringsspråk, markeringsspråk och så. Jo, men det var inte många faktiskt på Algonet. Det var inte många som kunde egentligen någonting då. Så då fick jag faktiskt söka mig till sådana internationella grupper. Och då bland annat också blev jag medlem i HTML Writers Guild, som var internationell organ just för HTML. Och där fick jag svara på en massa olika frågor. Jag brukade då vid den tillfällen, det känns orimligt, men det var sant faktiskt. Jag brukade få 2000 e-mail per dag. Det är sant. Med frågor om HTML? Allt möjligt, som då också just det, en annan sak som var med då som är inte så vanligt idag, alla dessa mailinglistor. Så det var inte bara HTML, det var allt möjligt. Och det var det som jag lärde mig, att kunna bedöma, man läser kanske en halva första meningen, och kunna bedöma om det är bättre att läsa vidare eller inte. Därför att det går inte att läsa 2000 brev. Det går ju inte. Men för du kommer ju skriva HTML-böcker sen också. Jo. Och jag skrev åt HTML Writers Guild. Jag också skrev några guider på engelska, som det är det internationella grupp. Men sen började jag skriva på svenska och skrev, tror jag, 13 eller 14 böcker om markeringsspråk. Eftersom det var inte bara HTML, det var också XML som kom senare. Och sen också om CSS, som är style sheets. Och sen även lite om internet generellt. Hur man använder e-post
sådana guider. Men det fanns inte då, det var väldigt lite. För en sån här person som många associerar med HTML, det är ju Annika Tiger som hade den här HTML-guiden på sin hemsida som väldigt många har besökt. Men du kom väl lite innan, Annika, va? Jo, jag kom typ kanske 2 år innan. Så faktiskt Annika är min elev, kan man säga. Och hur gick det till? Liksom? No, vi träffades också på Swipnet. Och vid den tiden då brukade jag skriva åt Internet World. Så då alla visste att jag skrev åt Internet World på Swipnet. Jag tror inte jag började skriva böcker då än. Eller, nej, kanske inte. Och vi träffades på Swipnet, Annika och jag. Och hon började skriva lite. Och jag editerade hennes grejer. Och sen slutade jag skriva för Internet World. Och jag tror Annika började skriva efter mig. Nu vet inte jag om hon skrev varje vecka. Eller månad. Den kom väl inte varje vecka? Va? Nej, varje månad. Tror jag. Varje månad. Och, nej, hon var gästskribent, kanske. Men jag minns inte exakt. Men hon kom efter, hon började skriva lite efteråt. Hur kommer det sig att du beskrev ju själv att du är självlärd programmerare. Ja. Men hur kommer det sig att du ville liksom bli utåtagerande och börja liksom hjälpa andra? Det vet faktiskt inte jag. Det bara kom automatiskt. Det var kanske den här fina andan att man ville hjälpa eller lära ut de nya som kom. Och jag vet faktiskt inte. Det var något som jag visste inte ens att jag hade. Det nya roliga saker som föds i samband med nya uppfinningar, kanske. Jag vet inte. Men kom du på så att jag ska skriva en bok? Eller var det någon som hörde av sig? Det kom senare. Jag kanske skulle komma på det själv. Men jag tror det var kanske Anna Valdés. Som förmedlade kontakten. Och sen blev det så. Vi har ju pratat lite tidigare också. Och du har sagt det här att vid den här tiden så var det väldigt lätt att bli expert. Just det. Vad menar du med det? Därför att egentligen då ingen kunde någonting. Och det räckte att kunna lite grann. För att kanske få en anställning som säg inte lärning men som expert på ett företag. Och oftast det var också att sån till någon höjdare som kunde säga 1% blev anlitad för att göra hemsidan. Så det brukade faktiskt börja med en hemsida. För alla skulle ha hemsida och ingen visste vad man skulle göra. Och låt oss säga en sån till någon kunde lite grann. Då fick han jobbet. Och han gjorde en hemsida, då blev han plötsligt expert. Så, som alla ville anlita. Men egentligen, de kunde inte någonting eftersom de kunde inte specifikationerna. De kunde inte språket, de bara visste, hade några tricks. Och också som var inte så bra senare för utveckling av själva webben. Därför att tanken med webben var att göra den kompatibel med alla möjliga software och hardware. Och sen alla dessa experter började göra webben dependent. Därför att de kunde inte fixa hemsidorna så att de var independent. Så allt började så man började allt innehåll slänga i tabellerna så att de skulle sitta fint. Annars var allt så här. Och så småningom fick man dependent internet. Just nu är det, så därför jag blev så jätteglad när mobilen kom.
Och nu ska allt vara plötsligt mobilanpassat. Mobilanpassad. Och då är det nog igen independent. Så vi får tacka mobilen för att HTML hamnade där det egentligen började. För att när HTML kom där, alltså allra första början, så var det ju bara några rader nästan. Så, som... Jo, men det var inte många. Det var bara rubriker. Det var paragrafer. Och divisioner. Och jag tror det var i stort sett allt. Och länkar. Mm. Det var allt som fanns. Så text och länk egentligen. Det var text, just det. Men det handlade om text från... Jag kanske ska säga att tanken med internet var att alla skulle få tillgång till samma text. Inte bilder, text. Oberoende av programvara än hårdvara. Det var den här ursprungliga tanken. Att förmedla text. Eftersom Tom Lee, ja, vi pratade om, han jobbade åt CERN. Och det var då upptäckte han att någon satt med Mac, någon satt med PC. Och de kunde inte kommunicera med varandra. Därför att, eller de kunde inte dela filer med varandra. Jag har faktiskt hans, det här inlägget han skrev på Usenet om World Wide Web. Där han förklarar liksom att filosofin bakom det här är att han vill att akademisk information ska vara gratis och tillgängligt för alla. Just det. Och att det också ska vara enklare att dela om man liksom är internationellt mellan varandra. Ja, precis det. Så därför han ville skapa ett plattform. Det du som är Mac-användare till exempel, jag är PC-användare, du är Amiga-användare. Att vi kunde få tillgång till samma information. Och då där HTML-plattform skapades. Hur viktigt var det för dig, den här ideologin? Kan det man säga? Var superviktigt för mig. Därför jag tyckte det var så fantastiskt. Så därför jag började kallas för polis. Därför att när någon försökte bryta lagarna. Och göra något och göra text independent, platform dependent. Då viftade jag med flaggan omgående. Nej, men så får man inte göra. Ajajajajaj. Och filosofin var helt underbar. Att alla just skulle få tillgång till samma information oberoende av plattform du sitter på. Är det inte fantastiskt? Jag tycker att det är fantastiskt. Ja, men för att vad kan man liksom lära av den här tiden? Vi som nu är det 2018 om vi säger det här. Nu pratar man jättemycket om helt andra saker och datainsamling och det är ju ett annat internet och lagarna har hunnit med också. Jo, men det var kanske den här primära att ge och att ta, att dela med sig, att försöka göra något gott. Det sägs nu så mycket att vi vill återlämna världen i det bästa skicket som möjligt. Såklart det går inte att jämför inte med den här delen. Jag pratar bara om känslan och om ideologin. Att göra något fantastiskt bra. Att skapa någonting som... att föra världen vidare. Och nu tänkte jag att vi skulle knyta an till det här som du pratade om tidigare i cliffhangen. Den tidskriften ADA. Mm. För du träffade ju alltså en annan kvinna på Usenet, Anna Valdés. Mm. Som jobbade på Dagens Nyheter som journalist. Och så startade ni det här. Berätta lite mer om vad var det? För den som inte har besökt. Jo. Det var 96 ska vi säga också. Det var inte sex. Det var vi gjorde. Vi ville ha en tidning på internet som faktiskt måste säga var den första tidningen eller e-sign i hela världen. Och vi skulle ha en spännande artiklar på internet. Så vi skapade den här tidningen ADA. Och ADA, förresten, det var en första hacker i världen. En engelsk kvinna som bodde eller levde på 1800-talet. Och många av artiklarna var annars faktiskt, för hon hade mycket material från DN.
Ja, vi har ju faktiskt en länk till den här tidningen, så den finns kvar på Internet Archive, som man nås från bland annat en artikel på Internetmuseum om dig. Så man kan läsa de här artiklarna igen, vilket ju har jag gjort och tyckte var väldigt spännande. Sen skulle det utvecklas. Ja, det var jättespännande, men igen, det var så nytt och vi kanske borde ta... Vi kunde ta och utveckla det på ett helt annat sätt. Men allt var så nytt och sen alla tidningar ringde mig. Och jag visste vad jag skulle säga. Därför att det här kom så naturligt. Och nu plötsligt skulle man förklara sig. Varför det? Och jag visste vad jag skulle säga. Och det blev lite så här. Och de faktiskt hjälpte inte till. Det blev för mycket stå hej med de här, med alla som ville ringa. Men det var jag är glad faktiskt att vi gjorde det. Och som sagt, hade man varit lite mer så där affärsmässigt mer engagerad, då skulle vi ta det någon helt annanstans. Men allt var så kul. Man fick verkligen pröva sina vingar åt alla möjliga håll. Och även istället för att tjäna pengar, det ville bara flyga. Ja, men det där blir man lite nyfiken på, för att nu när vi pratar 96 här, nu börjar ju företag skapas och satsa på det här internet och webbyråer och annat. Yeah. Och du var ju expert på HTML. Jag menar, du borde väl ha fått förfrågningar, kan jag tänka. Jo, men jag också är en fri människa, lite grann som det här Sigel. Jag ville inte. Jag har väldigt svårt att committa. Jag reser på enkel biljett, till exempel därför att jag vet när jag ska tillbaka tills idag. Så därför det här med att committa och jobba åt någon annan, det passade mig inte precis. Plus också jag är lite mer intresserad att lösa problem och utveckla något än att knacka kod. Förvalta. Men hur tror du att det här som du beskrev nu, att du, jag vet ju att du reser ju enormt mycket än idag. Liksom. Hur tror du att det har spelat in till att det blev som det blev för dig när internet kom? Just den här äventyrslystnaden. För det känns ju som att det hänger ihop. Jag menar, den här nya världen som plötsligt dök upp. Ja, men det var ju väldigt många svenskar som, där det dröjde många år innan de gav sig in där. Jo, det dröjde en stund. Jag tror det var först när man förstod, när företagen kom. Och man förstod man... Om man är inte på internet, då finns inte man. Man brukar det till och med säga så. Men det är inte samma idag. Nu är det nästan 100% business. Och som anekdot faktiskt kan jag säga att från första början till och med Microsoft missade det här tåget. Just det. De vill ju starta den här Microsoft Network själva. Fast med de helt och hållet missade det här med internet. Så de fanns inte. Internet Explorer kom, tror jag, först ett halvår senare. När man förstod att nu måste vi vara med. Och skapade en jättedålig webbrowser bara för att vara med. Och det är just därför, och det är just på grund av detta, som man släppte Internet Explorer Free. Med nästa Netscape kostade ju pengar. Windows-version. Men när man köpte datorn, då kom Internet Explorer. Så därför att de missade tåget. Från alla första början, de var inte med. Så det är inte många som vet om det här. Därför att, och jag tycker det är spännande att ett så stort företag, de var jättestora även då, kunde missa just det här. Men det gjorde de. Och när de kom faktiskt när de gav sig med i spelet, då började det här stora browserkriget. Just det. Som jag faktiskt skrev väldigt mycket om.
då. Därför att internet, Microsoft ville såklart plocka andelar. Jag tänkte också säga lite angående Usenet, om man inte ännu har förstått att, hur stort det var. Att ganska många sådana fenomen som man känner från internet idag kommer från Usenet och namn. Till exempel sådana begrepp som flame. Warflame. Ja, precis. Flame war. Vad är det då? Det är när man bråkar på internet. Ja, precis. Bråk har förekommit länge på internet. Ja. Från allra första början. Spam kommer också från Usenet. FAQ kommer också från Usenet. Yeah. Och sen även begreppet troll som används ju väldigt mycket nu, bland annat i politiken. Här pratar man om troll. Kommer också från Usenet. Så Usenet är ju liksom internets barndom på ett sätt. Och ska säga att 2011 så köpte Google upp hela Usenet. Så nu ligger det Google Groups. Så man kan faktiskt via webben nu söka på hela Usenet. Bland annat på ditt namn. Eller mitt namn. Man hittar man gamla grejer. Jag skrev 96 faktiskt. Leta. Jo, men det är spännande att någon faktiskt att de gjorde det. Därför det skulle vara så synd att det skulle försvinna. Men också samtidigt nu kan jag varna folk att kanske vara försiktiga i det vad de skriver. Därför de här grejerna är, vad är det, 20 år gamla? Ja, jag hittade faktiskt Usenet-diskussioner som var 30 år gamla, som var, där det var ren näthat med helt utskrivna namn också. Ja. Det är verkligen mycket, mycket avancerat näthat. Det var inte snälla saker. Men det kan ju vara bra att komma ihåg det, att det här är inte helt nya fenomen. Nej. När man diskuterar just de här frågorna så mycket. Just det, när vi har pratat tidigare så har du sagt att det var bättre förr. Känner du så fort? Jo, men det gör jag, därför att nu är det business. Nu är det, men såklart idag det finns Facebookgrupper. Jag är med i väldigt många Facebookgrupper, sådana intressegrupper. Jo, men det är inte samma sak egentligen, därför att då får man anpassa sig till den människa som skapade gruppen. Och det är hennes eller hans villkor som man ska anpassa sig till och acceptera och respektera. Så det är inte samma sak. Men det är kanske det närmast man kan komma. Men du har fortsatt vara aktiv på internet? Jag är väldigt aktiv, ja. Men nu är det som sagt, nu är det Facebook som gäller i mina Facebookgrupper. Jag är inte så aktiv på min egen timeline. Där gör jag knappt något. Men jag är väldigt aktiv i mina grupper. En sista fråga här nu. Hur skulle du vilja bli ihågkommen utifrån det här perspektivet, internetperspektivet? Jo, kanske när vi pratar om det, och det var jag har läst, kanske som den första kvinnan som började rota i det här, eller åtminstone det första som gav sig till känna. Nu vill jag inte kläma att jag var den absolut första, det vet faktiskt inte jag, men den första som gav sig till känna. Och sen som jag ser det då också, var med och startade svenska Usenet. Och jag hoppas att alla som har tittat och lyssnat förstår vad det var, helt enkelt. Och hur stor del av internet det var. Jo, det en gång var i tiden. Ja. Ja, det var den viktigaste tre delen. Just därför att det var just då som man fick träffa andra människor. Annars skulle man sitta där ensam och då kanske faktiskt, nu kom jag på, då kanske skulle inte internet utveckla sig på samma sätt. Om det fanns inte människor som kunde prata med varandra. Så då alla skulle sitta ensamma någonstans och och läsa texter. Liksom. Ja. Nej, det är väldigt intressant. Det får bli slutorden. Så tack så jättemycket, Eva von Peter. Tack själv.